2261 eller 5121 i matte 2 visivux. Gina och Tilda ska lösa ekvationen x minus 5 roten ur x plus 4 är lika med 0. De föreslår två olika sätt. Där är Gina. Ska man börja med att lösa ut 5 roten ur x och sedan kvadrera. Jag vill ersätta roten ur x med t och sedan lösa ekvationen för t. Ska vi titta vad, om vi kan göra det bägge två, om den fungerar. Ska vi se. Jag gör Gina först. Så har vi x minus 5 roten ur x plus 4 är lika med 0. Om vi tar minus 4 där, minus x, minus 4 där, minus x, så har vi negativ 5 roten ur x är lika med negativ x minus 4. Om jag kan multiplicera allting den här med negativ, så får jag att jag har 5 roten ur x är lika med x plus 4. Om jag tar kvadraten till både led, så får jag 25x är lika med x upphöjt till 2 plus 8x plus 16. Om jag tar minus 25x där då, minus 25x, så har jag 0 är lika med x upphöjt till 2, och där är man, vad blir det? 17x, nej det blir minus, där missade jag igen, plus 16. Så har jag som sagt innan, jag kan redan här, x upphöjt till 2 minus 17x plus 16 är lika med 0. Här är negativ 16 och negativ 1. Så har jag redan negativ 17, så vet jag redan att 16 och 1 är min x. Ska vi titta. B är lika med 1, 17, negativ 17, och sen q är 16. Så tittar vi. X är lika med negativ och sen negativ 17 andra del plus minus roten ur negativ 17 andra del i kvadrat minus 16. Så x är lika med 17 andra del plus minus, jag räknar den direkt, alltså roten ur. Nu. Roten ur 17 dividerar med 2 i kvadrat minus 16. Så får jag 7,5 också. Vad blir det? 15,5. 15,5. Så har jag x sub 1 är lika med 32 dividerat med 2 är 16. X sub 2 är 2 dividerat med 2 är 1, som jag har sagt. Jag har x minus 16 där, x minus 1 är lika med 0. Så x sub 1 blir 16, x sub 2 är också 1. Men vi skulle testa om det funkar ju där också. Så om vi har x är lika med 16, så har vi 16 minus 5 multiplicerat med roten ur 16 plus 4 är lika med 0. Så har vi 16 minus 20 plus 4 är lika med 0. Det är jättebra, det är lika med 0. X är lika med 1 då, så har vi 1 minus 5 roten ur 1 plus 4 är lika med 0. Och det är också lika med 0. Så bägge två är root då. Och sen skulle vi titta på Tildas förslag. Tilda säger så här. Jag skulle ersätta den först med t, säger roten ur x. Det vill säga, om jag tar, det vill säga, om jag tar kvadraten till t, så har jag också roten ur x i kvadrat.
Så t i kvadrat är lika med x. Så kan jag skriva så här enligt honom, enligt henne. Så t upphöjt till 2 minus 5t plus 4 är lika med 0. Som jag ser redan nu, den här är negativ 4 och negativ 1. Så har jag 4 och 1 som är t. Men som sagt, jag ska lösa den med PQ-formel, negativ 5 och q är 4. Så att t är lika med negativ, negativ 5, halv. Addera och subtrahera med 5, halv, negativ, i kvadrat, minus 4. Så har vi t är lika med 5, halv, plus minus roten ur 25, minus 8. 25 minus 8, vad blir det? Han är minus 16. Ja, det blir 9. Roten ur 9. Ja, okej då. 25 fjärdedelar minus 4. Förlänger vi med 4. Förlänger vi med 4. Så har vi 25 minus 16. Och det t är lika med 5 halv plus minus 25. 9. 3 halv. Så har vi t är lika med 8 dividerat med 2 är 4. Det är 2. Det är 1 är det. 2, det blir 1 som jag såg där från början. Okej? Okay? Men det här är bara t. Så har vi. Det vill säga. Vad har vi nu då? T är roten ur x. Och t kvadrat, och det vill säga t kvadrat är 16. T kvadrat är 16. Är 1. Så, ska vi titta nu då? Kanske jag kan göra här. Vi behöver x ju. Så har vi x är lika med t kvadrat. Så har vi x är lika med 16. Och x sub 2 är lika med 1. Och den vi skulle titta om den fungerar. Är det den som vi har fått också från tilde 16 och 1. Vi behöver inte testa den där. Så bägge tvås förslag fungerar enligt här.